första gången då som en påve var i kongressen eh, och talade. Och han varnade där just för Ja, Egentligen, alltså om man ska översätta det han sa, så varnade han för bibeltroende kristna. De som håller fast vid att det finns rättfärdiga och syndare, säger han. Den moderna världen liksom, eh, kräver att vi konfronterar varje form av polarisering som skulle dela upp det i dessa två läger. Och, och, och så vidare, så utvecklar han det här. Men det här tankesättet eh, att eh, det finns några som du sa här tidigare, också, som är motståndare till det här, som står emot det på ett speciellt sätt. Det finns säkert andra grupperingar också, men speciellt de evangeliska och bibeltroende kristna. Mm. De som liksom har läst i Bibeln och sett att det här är vad Bibeln talar om ska ske i den yttersta tiden. Man har läst om, om ett antikristiskt och man börjar liksom se liksom kontur, konturerna och se ideologi och tankar som liksom verkligen visioner som målar ut det här. Så, som Bibeln talar om. Jag kan nämna om det här, 14 dagar efter det att påven hade varit i, i kongressen i USA så samlades man då till det här världsreligionernas parlament. Eh, tre veckor efter var det, eh, Och Där då så säger man så här att den kristna undervisningen om frälsning är en lära som inkluderar några och utesluter andra. Det är ett budskap som förkunnar att vi har frälsningen, men de har den inte. Om man säger att det bara finns frälsning i Jesus Kristus, om man predikar att det finns en himmel och ett helvete, då erkänner man inte andra trosuppfattningar som likvärdiga. Det är att utestänga och inte acceptera andra religioner. Den interreligiösa rörelsen tror att Gud accepterar alla, Gud är i alla. Och så säger man så här att en bibeltroende kristen passar inte in i vår värld och kommer inte att tolereras. Mm. Och påven har ju fortsatt med det här och sagt eh, att, att, alla, att han anser att alla religioner är, är utandade av Gud. Ja. Han, Men det stämmer ju inte i alla fall med Bibelns sanning. Nej, verkligen inte. Och, och Han har många såna här skumma uttalanden som... som eh, alltså. Eh, det, det, det är han är verkligen universalist, det, det, mm. det, är, det är helt uppenbart. Det har ju blivit tydligare och tydligare nu de eh, sista åren. Från det att jag skrev boken och mm. framåt så har han ja. ju blivit väldigt mycket tydligare. måste jag säga. Ja. Inte minst genom sina encykliker och, och, och mm. på sina resor runt i, i, i världen. Han träffar olika religionsledare. Han kan stå i Blå moskén i, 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 i Istanbul tillsammans med imamen vänd mot Mecka och ber tillsammans med honom. Mm. Och, och borta i, i Asien, om det var Sri Lanka så, så mm. står han där tillsammans med buddhistmunkarna framför relikerna av Buddhas lärjunge och, och ber där. Och, och han liksom verkligen visar att han är, är beredd att gå väldigt, väldigt långt. Mycket mm. längre, faktiskt, än någon påve har gjort tidigare. Mm, fast nog var det den förra påven också. Han ju också de här olika eh, världsreligionernas ja. representanter till sig till, till Rom. också. Och, och Där har de bett tillsammans, eller varit tillsammans. Så att det, det här är ju inte helt nytt, men han har ju tagit många ett steg eller många flera steg vidare. Ja. då, den ja. påven. Ja. Ja. Jo, det är riktigt. Mm. Då, till och med de, Tre senaste, då, Jaha, Johannes ja. Paulus den andra mm. och framåt. Så att det, det är riktigt, man har öppnat upp och... och man, man har helt enkelt... Eh, alltså Det här som vi då kallar för, för, för inkulturation, va? Mm. vilket innebär att man kommer kanske till en ny kultur, där, där man också då har en religion med det finns olika gudar och så vidare. Så förkunnar man då budskapet att eh, de gudar ni tillhör det är bara samma gud som vi katoliker tillber, det är bara det att eh, den har ett annat namn. Mm. så Ungefär som att eh, Elia skulle ha sagt att eh, när ni ber till bal. Ja så är det bara ett annat namn på Israels gud. Ja. Alltså det är det, det tankesättet. Men, men just det här, äh, ett annat namn för samma gud, det kommer också ifrån romarriket och, och från det tänkesätt som fanns. Man talade om Sumus Deus, alltså... Han är den högste guden, han är, han är den som liksom har lite olika namn på olika ställen. Men, men, men han är liksom guden. Så att man ser liksom rotsystemet här, va, i, i de här tankarna, i den här ideologin. Mm. Ja. Det kommer därifrån. Där fanns, var det bara romarriket, men nu är det hela världen som ska liksom ha det här. Ja.